Daniel sparkar till en fotboll med massan 0,4 kilo så att den ändrar sin hastighet enligt figuren nedan här. Vilken riktning hade impulsen? Och den första frågan man kan ställa sig då, det är: har impuls en riktning? Då tittar vi på det här sambandet för impuls som säger att impulsen i är lika med kraften som verkar på bollen multiplicerat med den tid som kraften verkar. Som i sin tur var lika med förändringen i rörelsemängd, mv minus mv0. Löser vi ut massan ur det här sambandet, m, så ser vi att vi får v minus v0 där i parentesen. Och om v är en vektor och v0 är en vektor, ja, det är också differensen däremellan en vektor. Och då har vi skrivit det som m gånger delta v, där delta v är just v minus v0. Och då ser vi att om delta v är en vektor och vi multiplicerar det med ett tal m, då får vi en ny vektor. Det innebär att också impulsen måste vara en vektor. För att ta reda på riktningen nu så måste vi veta storleken på de här hastigheterna. Och då säger vi att v0 där är 2 meter per sekund. V där är också 2 meter per sekund. Men då är det bara farterna som är de samma. Vi ser att riktningen har ändrats och då är hastigheterna faktiskt olika där. Bollens massa, det var 0,4 kilo. Vill vi nu ta reda på riktningen för impulsen så gör vi nu en parallellförflyttning av vektorerna. Så vi tar V0 och flyttar ner hit. Men nu gör jag V0 lite större så att det är enklare att se vad vi gör. Vi ritar den 3 cm lång och säger att det där är V0. Och eftersom det är en differens så flyttar jag vektorn V. Och då ska de ha samma startpunkt. Så där har vi vektorn V. Och varför det? Jo, vi såg att V minus V0, det har vi sett tidigare, som nu är delta V. Den vektorn som vi letar efter då får vi genom att addera först V0 till både höger och vänster led. Så att vi i vänster led får bara vektorn V kvar och det är lika med V0 plus delta V. Det vill säga om vi startar där och följer vektorn V så kommer vi till en punkt dit. Och ett alternativ är att istället följa vektorn V0 först och sen lägga till en vektor delta V som vi söker då för att komma till samma slutpunkt. Och det innebär att vektorn delta V måste vara den här vektorn som ligger där. Så vektorn delta V är lika med V minus V0. Det här innebär att impulsen då som vi söker, ja, den ska ha samma riktning som den här vektorn. Så impulsen den här bollen fick, den ska vara riktad i samma riktning som vektorn delta V. Vill du veta exakt riktning så kan vi utgå från vinkeln 60 grader där, som vi nu hittar där. Om vi har 60 grader där så säger att vi har ett halvt varv där så får vi 120 grader som vinkel där. Och eftersom den här är en likbent triangel så är basvinklarna där lika stora. Vilket då innebär att de måste vara 30 grader. Och då ser vi att impulsen ska ha riktningen 30 grader jämfört med hastighetsvektorn V0. Det vill säga impulsen hade då den här riktningen. Där skriver vi I. Och då ser vi att kraften F då, som också har samma riktning som I, det innebär att när bollen kom hit så var det någon som sparkade till den i riktningen 30 grader jämfört med hastighetsvektorn där, V0. Men bollen flög i en vinkel 60 grader upp till höger, upp till vänster. Så, vilken riktning hade impulsen? Impulsen hade riktningen 30 grader jämfört med hastighetsvektorn V0 enligt den här figuren. Nu kan vi ta reda på hur stor var min medelkraften på bollen om kontakttiden var 6 millisekunder. Och med kontakttid menar vi kontakttiden mellan foten här och bollen. Den var bara 6 millisekunder. Och då använder vi oss av det här sambandet som säger att impulsen som är kraft gånger tid är lika med massan eller förändringen i rörelsemängden där. Men nu plockar jag
sambandet hela vägen dit bort. Och jag säger att det här är lika med massan gånger förändringen i hastighet. Löser vi ut kraften ur det här, så ser vi att kraften då är massan gånger delta V dividerat med T. Och här vet vi massan, det var 0,4 kilo och kontakttiden var 6 millisekunder. Men vi måste veta storleken på hastighetsändringen delta V, det vill säga längden av den här vektorn. Men då kan vi använda oss av sinussatsen. Den ger oss då att om vi tittar på vinkeln 120 grader och tar sinus för den, dividerat med motstående sida som är just längden på vektorn delta V, så ska det ge samma kvot som när vi tar en annan vinkel i triangeln, till exempel sinus 30 grader, och dividerar med motstående sida där. Och där vet vi att den är 2 meter per sekund. Löser vi ut delta V ur det här, så får vi det som 2 gånger sinus 120 grader dividerat med sinus 30 grader. Och beräknar vi det där, så blir det 3,46 meter per sekund. Det här gör nu att vi kan beräkna medelkraften på bollen när den sparkas till. Och då får vi den till 0,4. Ska vi se, där hittar vi massan, 0,4. Kommer hastighetsändringen som var 3,46 dividerat med tiden som var 6 millisekunder. Och milli är 10 upp till minus 3. Och kraften newton där. Så medelkraften på bollen var 231 newton. Och anledningen till att vi säger medelkraft är att om vi tittar på den här impulsen i ett diagram, så är det så att när bollen sparkas till, så varierar kraften på bollen i den här sparken på det här sättet. Där impulsen som bollen fick då, det är arean under grafen, alltså F gånger T. Men när kraften varierar, det vi får reda på i det här sambandet som vi gör här uppe, det är medelkraften på bollen. Så om vi räknar medelvärdet av alla krafterna under tiden T här. Här har vi för övrigt tiden 6 millisekunder. Men medelkraften där är 231 newton.